brukar alltid knuta ihop på mina vegetabler. Det regnade den lite sakta. Första gången vi spelar här inne i Ronio. Förra året spelade vi på, vad heter den, Mattias? Mälderstäng. Ja, precis. Då snackade vi oss in att vi skulle få spela i deras kapell. Då kom det ingen, för vi visste inte, vi kände ingen som bodde där liksom. Men ändå en av våra mest visade konserter, vi streamade på Facebook. Så vi har spelat på typ 600 pers online. Men det är mycket coolare att vara här och spela för fullsatt kulturhus i Ronio. Kan man säga sen på internet. Det låter ju flashigt. Och det är ju flashigt, men det låter ju kanske lite större än vad det är. Yes, nu har vi ljud. Rör in, det är ju när man åker runt. Vi har ju inte en sån här flashig turnébuss och massa folk som fixar grejer. Utan vi bor ju i samma fordon som vi har våra grejer i. Ni kan bara ana hur tillknycklat allt vi äger är. Jag har försökt puffa upp mina kläder till exempel. De är lite hängigare när vi började. Ja, det är de. Undrar om det är någon som har hängt så här. Det tänkte jag på. Ja. Det är ju ett gammalt häkte man känner när man gick in. Här kan man ligga på britsen och tänka på sina synder. Precis. Jag ångrar allt man gör. Ja, precis. Nej, jag ångrar ingenting. Jag ångrar ingenting. Så är det. Det ska man inte göra. Nej, det ska inte göra. Jag läste att... vi läste om några italienska hemmafruar som är i Norrland just nu och kör så här corpse paint och seanser för att det var någon äldre hemmafru som hade dött och på sin dödsbädd så sa hon jag ångrar att jag inte var mer destruktiv. Nej. Så då gjorde de ett konstprojekt. Ja, hon var väl lite lugn. Ja, exakt. Det kan man tänka på, italienska hemmafruar. Önskar att de var mer destruktiv. Jag vet inte, jag tänker jag önskar att jag var med lite mer positiv faktiskt. Jag kan vara ganska gnällig ibland. Speciellt när vi är på turné. Jag säger ingenting om det. Så. Lite dålig stämning. Jag ska säga, jag är lite van i såna här miljöer för att mitt första riktiga jobb var som plit på Österåkeranstalten strax norr om Stockholm. En av Sveriges tuffaste anstalter. Så är det. Såg det ut ungefär så här? Det såg ut ungefär så här, kan man säga. Det var ungefär. Alltså, faktum var att det var, ja. Alltså, det var en ganska lugn anstalt. Jag fick då låta som att det var jättetufft och du vet, så här, som på tv. Det var det ju inte, de var jättesnälla. Och jag var jättesnäll. Och, ja, jag hade ju ganska myst satt så på tv mest. Och det som var att det var så lugnt där så att det var ingen som slog sig under avdelen. Det gör man ju på alla andra anstalter i Sverige. Så att de hade ju inte renoverat den sedan 60-talet. Typ. Så att det var inte så långt från där faktiskt. Det är ganska märklig situation. Låsa in folk känns ju väldigt konstigt. Fast jag hade en idé där, jag var ganska ung. Jag tänkte att ja, men jag kanske kan göra skillnad för de här människorna. Kanske, jag vet inte, men jag lyckades. Återstår att se. Mm. Vi kan berätta vad nästa låt handlar om. Ja just det, på tal om det. Jag kan berätta en historia. Vi kan prata i all evighet. När jag jobbade där så införde de uniformstvång på personal på anstalter i Sverige. Det var helt nytt faktiskt då. Det kan man kanske inte tro idag. Och den här anstalten var inte ny för att man jobbar verkligen med att behandla folk som folk och inte behandla folk som intagna och fångar. Så att där hade personalen vanliga kläder och de som satt där hade vanliga kläder. Det var ju liksom ingen skillnad så. Och då kom generaldirektören för kriminalvården på att det där var ju skitbra att alla skulle ha uniform så man kunde skilja på folk och folk. Jag var skitförbannad. Jag skickade ut ett mejl till allihop och sa att ja, nu får vi liksom skita. Vi följer inte det här. Allihop, häng på här nu. Stötta mig här att vi inte tar på oss uniformerna. Och dagen kom, det var den 11 november 1998. Och jag gick till jobbet utan uniform och kom dit och alla mina kollegor hade uniform, jag hade inte uniform. I 2 månader gick jag till jobbet utan uniform tills min chef för andra gången hade hotat mig att säga upp mig. Och jag insåg att ingen annan skulle hänga på min väldigt starka protest. Så tog jag på mig uniformen också.
Och sen hade jag på mig, alltså ni ser ju alltså ut nu, jag hade på mig en uniform så man kunde välja vilka olika sammansättningar. Jag hade en som innebar att man hade slips och kavaj och så här. Och alla förstod ju att det här var ju liksom så långt man kan komma från vad jag brukar ha på mig. Så jag hade min tysta protest ändå. Hej och välkomna, vad kul att det sitter folk utanför. Det har aldrig hänt. Det är ett historiskt event i syndromet. Man kan göra vad som helst. Om man bara ger sig fram på det så tror jag att man kan göra vad som helst. Även expressiv dans. Expressiv dans. Ja. Det är, man kanske känner, just idag så känner man kanske inte så mycket utrymme. Jag vill heller inte förstöra er fina backdrop. Jag känner att jag armbågar den ibland. Men jag hoppas den tål. Ja, nu kommer första.